Nej, vadå då? Har du tagit av dig strumporna, Luna? Men vart är Luna? Titt! Bakom mössan. Vart är Luna? Jag vet inte. Kanske bakom mössan. Hej! Nej, vart är Luna? Kanske i köket? Nej, titt! Bakom mössan. Hoppalapp. Vart är Luna? Bakom mössan. Titt! Vart är Luna? Titt! Att. Nej, men Luna försvann. Titt! Nej, men igen. Och små benen. Titt! Luna! Nej, men igen. Bakom mössan. Ja. Hej. Hej. Hallå. Vart är Luna? Titta ut. Vart är Luna? Luna, vart är du? Vart tog du vägen? Där var du. Borta inne. Och yes! Äntligen mössan av! Hurra! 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 Vinka, vinka, vinka hejdå. Nu så ska vi hem och gå. Vi har varit på kalas. Och vad är morfar? På mössan igen. Och gå in. Ja, med mössan. På med mössan. Och nästa. Och på med mössan. Och nästa. På med mössan.